tillbaka i Italien. Stämmer. Hur känns det? Det känns jättekul. Det känns som man kommer hem lite efter 7 tider år där, så kan jag ju landet bra och fotbollen bra och trivs väldigt bra socialt, och min flickvän är nöjd med upplägget också, så det rullar på bra. Berätta om hemmadebuten då med Sampdoria. Den gick ju som på räls, 3-0 mot Napoli, och gjorde min hemmadebut, min startdebut, och det gick bra. Vi slår ett starkt lag som Napoli, övertygande, och väldigt skönt att komma till en landslagssamling med en så pass viktig seger i ryggen. Och vad fint du blev med mottagen när det byttes ut. Ja, absolut. Fansen var väldigt generösa med applåder, och såklart, det värmer, det ger en självförtroende och ger mig extra energi att prestera bra även här i landslaget. Hur känns det att vara tillbaka med det här gänget nu då? Känns kul. Det var svårt att smälta VM-uttåget där mot England, men fotboll går snabbt. Det är nya utmaningar direkt, så att det är bara att glömma och ta nya tag nu inför de här matcherna. Och såklart jättekul att se alla grabbar igen. Som jag har sagt så många gånger tidigare, det är ett otroligt roligt gäng och man har alltid roligt med allihopa. Så jag ser fram emot en härlig vecka. Blir det ryckigt när man liksom har kommit igång där då i Italien och så ska man åka hit och ta nya tag här? Man flänger alltid mycket som fotbollsspelare, och det byts klubbar och det är mycket landslagsuppehåll, men det är en del av det här livet, och det gillar man också. Det är fart och fläkt, och som sagt, komma till landslaget är alltid otroligt kul och någonting man alltid ser fram emot, så att jag ställer mer än gärna upp på att sova en timme och två flyg för att komma till Stockholm och träffa alla. Nations League, hur känner du kring det? Alltså, så när som på det lilla genrepet mot Österrike, så gäller ju varenda match nu. Hur ser du på det? Kul att det är flera matcher som gäller mycket direkt in i hetluften, och träningsmatcher kan bli lite sega att spela ibland, men nu är det på allvar, och förhoppningsvis så kommer det mycket folk och stöttar oss, och förhoppningsvis kan vi efter VM direkt visa att vi kommer upp på fötter igen och spelar bra. Kan det finnas någon svårighet att komma upp i samma nivå, eller rider man på det självförtroendet som ni faktiskt skapade med VM? Jag tror att vi har en bra känsla i den här gruppen. Vi bevisade i VM att vi är ett starkt lag och att vi kan utmana vilket annat landslag som helst. Och det är den vägen vi vill fortsätta på, och såklart göra livet surt för Turkiet och Ryssland. Händer mycket i ditt liv just nu. Hur långt är det kvar tills du ska bli pappa? Det är en 7 veckor ungefär. Så att det är full rulle på alla plan. Det är klubbyte, det är en dotter som kommer snart, så att det finns ingen tid till ro, men det är så det ska vara. Det är kul och jag ser såklart fram emot det väldigt mycket. Inga skadekänningar alls? Det finns alltid lite känningar här och där, men förhoppningsvis så fortsätter formen sen VM då det kändes bra. Min match igår var den första jag gjorde från start efter Englandsmatchen, så det är klart man kanske inte har den här perfekta matchformen, men den jobbar man upp snabbt, och jag ser fram emot den här samlingen. Österrike och sen också då Turkiet. Hur ser du på de två motståndarna? Väldigt tufft. Vi har mött Österrike ganska många gånger på sistone, och det är alltid tuffa matcher. Minst en svidande 4-1 förlust på Friends som sitter kvar i bakhuvudet. Turkiet har vi mött i några träningsmatcher, och tror jag vi förlorat bara två de jag har varit med i. Så att jättetuffa matcher, bra landslag, så att det blir en bra värdemätare direkt.